Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ የሚጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid. أنا هاكم سلاعة مسحونا سين كنت كل زين جو نمعلت نهون قال حزنا لكم مت لهم دما نزمعلت نهون قال حزنا متينا لنا. Det här är Broder Saladin med Broder Sen och det här är det bästa ordet för den bästa dagen. لهم دما نزمعلت زهون قال هيوت كريستوس بقال كريستوس مغلات زبدي. Och dagens ord är manifestera Kristus liv genom Kristus ord. ቆሎሴ 3:16 I Kolosserbrevet kapitel 3 vers 16. بمزمورون وداسن منفساو كنين نحد حدكم أستمهرون معادن بلبخون بتسقى أملا نازمركم قال كريستوس بكل تبب مليئو يحدركم. Det står, låt Kristi ord rikligt bo hos er med all sin vishet. Undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger och sjung till Gud med tacksamhet i er hjärtan. يقول ناي كريستوس هيوت أب هيوتنا زقلت بنايسب أتحساسبا بنايسب قال أيكونا. Så Kristus liv visar sig inte i våra liv när vi bara har vanliga ord som är från människor. مخنياتو نايسب أمرو نتناي كريستوس هيوت أيمتوناني. Och det är för att det människans tankar matchar inte in med det Kristi liv. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ናይ ክርስቶስ ሐሳብ ወይ ድማ ናይ ክርስቶስ አእምሮ ለና ደብል Och därför Guds ord säger vi har Kristi tankar, Kristi sinne. ናይ ክርስቶስ ሐሳብ ክህልወካ እንድሕር ኮይኑ ግን ቃል ክርስቶስ ብጥበብ ብኩሉ መልአት መሊኡ ክሓድረካ ኣለዎ. Så för att ha Kristi tankar så behöver du ha hela hans fullhet som bor inom dig. ስለዚህ ክሳዕ ክንደይ ናይ ክርስቶስ ቃል ብኩሉ ጥበብ መሊኡ ኣብ ውሽጥና ሓዲሩ ኣሎ. Så hur mycket har Guds tankar har kommit sin fullhet till oss? ክሳዕ ክንደይ ቃል ክርስቶስ ንእምሮና ነተሓሳስባና ተቆጻጺሩ ኣሎ. Så hur mycket har hans ord kontrollerat våra tankar? ክሳዕ ክንደይ ኣረኣእያናስ በረኣእያና ናይ ክርስቶስ ተታሒዙ ዘሎ. Så hur mycket har hans tankar styrt våra ögon hur vi ser på saker och ting? بحق يدبلكم زلوا هنا كريستوس قال بملأت انتدى نمنفسنا هو قوة صور جميرو بملأت دما كريستوس أبانا مانيفستا قبلك. Så jag ser det så om Kristi ord börjar bo i sin bo hos oss med all sin vishet så kommer vi börja visa upp Kristus i våra liv. مخنياتو سلا حساب أملاقنا حساب سبن كزارو كله كنت سماي كان مدر العدز بالكوميين متحفظوش. För när Guds ord pratar om människotankar och Guds tankar det står det som himmel och jord, det är skillnad. حسابي كم حسابكم هيكون نيل. Han säger mina tankar är inte som era tankar. That's why لناي كريستوس هيوت نخنبرو كم نايسب حساب زوج ناي كريستوس قال توعيبون لي. Så det är därför för att kunna leva Kristi liv vi har fått hans ord som tar ut oss från människors ord. ስለዚህ በቃል ክርስቶስ እንመላአ. Så låt oss bli fyllda av Kristi ord. ነተሐሳስባና ቆጻጾሮ ዕድልና አቦ. Så låt oss ge oss plats att det ska kunna styra och förändra oss. ለመንፈስና ቆጻጾሮ ዕድልና አቦ. Låt oss ge utrymme för att den ska kontrollera vår ande. ለዘራርባና ቆጻጾሮ ዕድልና አቦ. Låt oss ge utrymme för att den ska kontrollera våra ord, våra tungor. ክትግረሙ ኢኹም. Då kommer ni bli förundrade. እንተዳ ሐሳብ ክርስቶስ ተቆጻጺሩኩም. Så om Guds tankar börjar styra er, you will enjoy life. då kommer ni börja njuta av livet. በቃ ህይወት ማለት ሽዑኹም ተስተምሩ. Och det är då ni kommer börja förstå vad livet betyder. ምክንያቱ እቲ ዝበለጸ ቃል ናይ ክርስቶስ För det bästa Kristi ord, እቲ ዝበለጸ ህይወት ናይ ክርስቶስ ይዘረየካ. det visar det bästa Kristi liv. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ተዋሂቡና ኣሎ. Så vi har fått Guds ord. ቃል ክርስቶስ ንብላዕዮ. Så låt oss äta Kristi ord. ንውሽጥና ይቆጻጾሮ. Låt det få styra vårt inre. ነተሐሳስባና ሲስተም ይቆጻጾሮ. Låt det förändra och styra våra tankar. ኣረኣእያና ይቆጻጾሮ. Låt det förändra vår syn. ሽሉ ከም ሰብኣይ ንነብርን ኢና. Då kommer vi inte att leva som vanlig människa. ተራናብራይ ንነብርን ኢና. Då lever vi inte ett liv som är bara förgängligt. ሓንሳብ ንታዕቲ ሓንሳብ ንላዕሊ ንባህል ህይወት ኣይንነብርን ኢና. Då slutar vi leva ett liv som är ibland nere, ibland uppe. ኩሉ ጊዜ ንቕድሚትን ኩሉ ጊዜ ንላዕልን ታሕትን ከይድ ኢና. Då kommer vi endast gå framåt, uppåt alltid. ብናይ ክርስቶስ ቃል Det är Kristus ord. ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን ኢኹም. Ni är segrare och värdefulla. ሻሎም. Guds frid.